Sådär. Hur många promille är 0,007? Och Promille, jag kan skriva här då. Promille betyder tusendelar. Och Hur många tusendelar är det här då? Jo, Första siffran är tiondelssiffran. Andra siffran är hundradelar och tredje siffran är tusendelar. Så 0,007 är det samma som sju stycken tusendelar. Och det skriver man då med ett sånt här promilletecken då. Sju promille.